never mind. It's good to see. What are you? Not me, that poor granite monster. Han är irriterad. Vad har hänt i mig? Ska du jaga ekorre? Men han kan hoppa jättelångt. Nej, han ger sig inte. Han ska... Han ska gå ut. Vad? Mamma, jag vill gå ut. Vill du gå ut? Det är fint väder. Oj, titta, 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 titta. Oj! Bra, bra, så man kan hoppa som en cirkus. Vad är det, Mimi? Hur ska vi kunna fånga den? Oj, oj, oj. Vi kanske kan göra en fälla.